hur känns det då? Vad tror du kommer landa på testet? Ja, men jag hoppas ändå på godkänt. Det är bara att hoppas. Men du, vi ses. Hejdå. Nu ska vi kunna ta 5 minuters paus. Ja. Jag går och köper lite fika då. Ja, gör det. Vad snabb du var. Vad ska du ha? Jag vet inte riktigt, men du kan gå före. Jag kan nog gå, för jag kan inte bestämma det. Så det blev ingen fika? Nej, eller jag var ju på toa. Om inte du köpte något åt mig? Nej, det skulle jag aldrig göra. Det är ju inte så här våra tester brukar gå till. Originalet brukar inte heller vara vid medvetande. Nästa gång blir det bara en klon.